Året 1986 var ett mycket händelserikt år och i november inträffade en händelse i skogen utanför Järna som har fascinerat mig i många år. Vad var det som egentligen hände i skogen och finns det några spår kvar idag? Mobiliseringsförråden var en viktig del av vårt försvar vars ryggrad var uppbyggd av allmän värnplikt och snabb mobilisering av soldater runt om i hela Sverige vid ett krig eller krigshot. Dessa soldater behövde snabbt utrustas med vapen och ammunition som oftast förvarades i dessa mobiliseringsförråd. Under andra världskriget användes enkla byggnader som förråd, men det ökade hotet under kalla kriget ställde allt högre krav på säkerheten och konstruktionen av förråden. Under 1950-talet användes bergrumsanläggningar för att lagra ammunition och explosiva ämnen. Men på 1960-talet ändrade man strategin. Istället insåg man att det skulle vara bättre att sprida ut riskerna och lagringen i mindre förråd på fler platser runt om i Sverige. Dessa mobiliseringsförråd uppfördes i olika storlekar och utföranden, utplacerade med ett säkerhetsavstånd på minst 1700 meter från bebyggelsen. Mobiliseringsförrådet i Järna låg 5 mil söder om Stockholm, cirka 1 kilometer upp i skogen från väg 57 mellan Järna och Mölnbo och tillhörde I1 i Kungsängen. Området runt mobbförrådet var såklart ensligt beläget och även utsatt för diverse bilslakter och allmän nedskräpning. Ja, då befinner vi oss mellan Mölnbo och Järna och på väg upp för vägen här för att kika lite på smällen här uppe som hände för ett antal år sedan. Så det vi kommer göra är att jag kommer fortsätta att filma här medan jag går upp för backen här. Och sen ska vi se ifall vi hittar stället. Det syns rätt ordentligt på kartorna eller på flygbilderna från förr. Så att jag tror inte att det ska vara något problem att hitta platsen. Och sen ska vi se vad som finns kvar. Och medan jag går upp här och filmar så kommer vi klippa in en del historia och fakta om vad som hände här för 37 år sedan. Betongförrådet i Järna byggdes 1962 och ansågs vara en aningens omodernt redan på 80-talet. Ytan var cirka 150 kvadratmeter och planlösningen består av ett större rum och 3 mindre rum enligt separatförvaringsmodellen. Det vill säga rummen har endast åtkomst från utsidan för att hindra en eventuellt inre explosion och att den inte överförs till andra rum. Taket på mobiliseringsförrådet var konstruerat för att blåsa av vid en explosion för att styra tryckvågen uppåt istället för att minimera skadorna på marken. Vad som exakt förvarades i Järna var hemligt, men enligt uppgifter så var det primärt ammunition, pansarskott och miner samt andra explosiva ämnen. Vapen förvarades inte enligt myndigheterna. Hur många ton som faktiskt förvarades går också isär, men siffran 15 ton förekommer då man talar om den så kallade sprängämnesvikten. Den 24 november 1986 begav sig ett gäng heltidsrånare till ett mobbförråd utanför Järna med avsikt att få tag på vapen. Med en stulen skärbrännare från Aga i Bromma bröt man sig in i förrådet på under en timme. Man lastade 2 bilar fulla med sprängdeg, miner och ammunition för att sedan åka till en sommarstuga i Åkersberga norr om Stockholm där man skulle gömma en del av bytet. Förrådet stod öppet mellan den 24 och 26 november och möjlighet att någon annan stulit en del av innehållet kan inte uteslutas. 2 dagar efter, den 26 november klockan 10.29 adapterar ligan cirka 400 kilo sprängdeg på ena kortsidan av förrådet och tände på. Förloppet gick mycket snabbare än planerat och 10.30 var explosionen ett faktum. I de mindre rummen låg ammunitionen där nästan allt exploderade på en gång medan innehållet i den stora kammaren hade inte sprängts i samma omfattning. Totalt 15 ton explosiva ämnen förvarades i förrådet varav 10 ton exploderade och resten spreds över en stor yta. Nu har vi promenerat 1 kilometer från vägen som går mellan Mölnbo och Järna upp på grusvägen här och är strax framme här precis vid platsen där någonting hände 1986.
Betong och ammunition ödelade ett stort område och en stor krater bildades. Området runt mobbförrådet såg ut som ett slagfält. Stenar och betong ligger överallt. Avbrutna trädtoppar och även fallskärmar från lysraketer hängde i trädtopparna. Odetonerade granater och ammunition flög avsevärt längre än det beräknade teoretiska säkerhetsavståndet. Tryckvågen var kännbar ända ut till Stockholms förorter, cirka 4 mil från Järna. Granater på 13 kilo hittades över 800 meter från mobbförrådet. Området finkammades både av civila experter och värnpliktiga. Alla fynd markerades med vita pinnar och en radiostyrd grävmaskin används också under arbetet. Röjningsarbetet pågick under press. Nu var det i december och eventuellt snöfall skulle betyda att man skulle behöva skjuta upp röjningsarbetet till våren. 800 000 kvadratmeter markyta var man tvungen att spärra av. Dessutom fick man avlysa 450 meter av luftrummet ovanför området och nyfikna civila flygplan och helikoptrar flög över platsen strax efter händelsen. Utredningen av explosionen och händelserförloppet sköttes både av polis, militär och civila experter. Området var avspärrat i hela 5 år. Värdet på innehållet i vapenförrådet var ungefär 8 miljoner kronor och de materiella skadorna uppgick till 7 miljoner som var fördelat på cirka 80 stycken fastighetsägare. Ja, jag fick sällskap här. Självklart så är det jaktsäsong när jag kommer hit. Men det var okej, jag ska inte vara här så länge. Och det här är inget ställe jag rekommenderar att åka och besöka för att det finns inte mycket att se. Lite betongrester här och där. Och ja, det krävs, jag ska inte säga tränat öga, men det krävs en hel del fantasi för att kunna hitta spår av det som hände här 1986. Området var avspärrat i 5 år vad jag kommer ihåg. Nu har man börjat avverka skog här så att vem vet, kanske dyker upp något i marken. Vid husrannsakan i fastigheten i Åkersberga påträffades innehåll från mobbförrådet och man hittade även vapen, vilket förmodligen stulits från ett annat förråd. Ligan gömde även handgranaterna, pansarskott och sprängdeg i skogen cirka 2 kilometer från mobbförrådet. Efter ett flertalet andra stölder i mobbförråd på 90-talet konstaterar man att placeringen av en del av dessa låg alldeles för avsides och inbjöd till inbrott. Efter händelsen i Järna höjdes beredskapen runt mobiliseringsförråden. Försvarsmakten hyrde in vakter från det statliga vaktbolaget ABAB som skulle bevaka dessa under en tid. Huvudmannen dömdes till 10 år och de andra till 7 års fängelse. Åtalspunkterna innehöll även andra brott. Ja, den här kratern är inte mycket att se då. Nu har ju naturen tagit över igen så att de här björkarna som syns här har ju vuxit upp här de sista 30 åren då. Inte mycket kvar att se. Om man inte visste att det var här det hände så skulle man nog kunna gå förbi här utan att fatta vad som har hänt. Runt området finns faktiskt fortfarande spår så att det går ju att hitta betongklumpar på det här och där. Men det är ungefär det som finns. Allt annat är omhändertaget. På 1990-talet skulle stora delar av Sveriges försvar kraftigt bantas bort och mobiliseringsförråden var inte undantagna av nedrustningen. Idag ska försvarsmakten växa och behovet av nya förråd är stort. Som alltid, tack för att ni tittade.